jag ska rita en graf där det här då gäller. Jag börjar med att rita koordinatsystem och sätta ut en y-axel där och en x-axel där. Och sen då så markerar jag ut punkterna. Så när x är 0 här så ska y-värdet vara 2, x-värdet är 0, y-värdet 2, då befinner jag mig där. Sen när x-värdet är 3 så är funktionsvärdet 4, så då är det när x-värdet är 3 så ska jag upp till 4. Då ska jag upp där. Och sen slutligen när x-värdet är 3 så är y-värdet 0. x-värdet 3, 0. Sådär och sen då så ritar jag en graf för det där. Eller jag ritar en rät linje. Så, så där har jag eh, min graf då. Det är en rät linje som lutar neråt.